Det här på engelska heter ju Grand Piano. Och den här bostaden, det här fantastiska huset är verkligen grand. Och nu när ni tittar på den här filmen så ska ni drömma er bort till era nästa bostad. Ni ska känna er varmt, varmt välkomna till den visning som kommer äga rum alldeles strax. Välkomna! Ett matbord för 6, 8, 10, you name it. Man har suttit fler än 50 personer i långbord i det här vardagsrummet. Thank you.